I'm hearing their numbers, but they don't want to go anywhere because they're absolutely loving it. And why not? Because they are in the Champions League final. It's the first ever. Ja, det gör man, och det var en speciell match här. Det var lite krampaktigt, och jag tycker att det är ett Halmstad som chansar lite fel. Att man vet, okej, Malmö är bra och man måste hålla tätt. Men de borde försöka gå fram lite. De kunde hota i första halvlek. De gjorde inte i andra. Malmö vinner över det långa loppet, inte ikväll. Utan de vinner för att de har den bredaste truppen. I och för sig får vi se det ikväll också när de kastar in de spelarna. Så blåsa av, nu är det över!